Tjena ni som bara dyker in. Vi ska vänta in några stycken här bara. Sen ska vi börja. Jag ska bara se här. Det är bara ett tjena allihopa. Tjena. Hoppas allting är bra med er. Vi ska se här nu som händer i marknaderna så länge. Vi ska vänta lite på att folk hinner komma in här. Typ Nasdaq. Sen så är det dags för räntebeskedet som kommer in om 10 minuter. Så räntebeskedet kommer om 10 minuter. Så väldigt snart. Tjena allihopa. Välkomna in än så länge. Jag kan flytta ner mig själv dit. Kan du prata om mina kurser och dagens webbinar? Ja, absolut. Det är något som jag håller på att uppdatera. Jag håller på att uppdatera kurserna och hur det kommer att fungera framöver nu de senaste månaderna. Här lite sneak peek. Vad som gäller när jag kommer uppdatera om långsiktiga innehav och liknande. Vi ska se. Där, så. Jag ska uppdatera. Nu ska vi se. Uppdatera. Så. Kommer att börja uppdatera mer om det snart här. På hemsidan med långsiktiga innehav och kurser och liknande. Jag håller på med väldigt mycket där nu, så det ska faktiskt bli väldigt kul. Och till och med integrera TradingView på hemsidan. Så det är spännande. Kan gå in här på hemsidan och ha lite linjer om man vill det. Vill man söka upp någon annan kan man göra det också. Spännande. Lite fundamentala analyser och liknande. Lite DCF-analyser för bolag som Tesla. Och mycket mer. Så kommer komma väldigt mycket info om det väldigt snart. Men nu börjar det dyka in lite folk här. Välkomna. Vi har räntan om 10 minuter. Det är inte direkt lönt att göra några analyser innan räntan kommer in. Men vad är det vi förväntar oss nu när räntan kommer? Jo, jag ska flytta. De flesta förväntar sig en höjning på 0,25%. Och jag personligen skulle nu tro att vi får en höjning på 0,25%. Och sen att de lugnar sig lite med höjningarna efter det. Så jag tror vi får vår sista höjning de kommande månaderna idag. Och sen att vi inte får det mer på ett tag. Men vi får se vad som händer. Det är många som Elon Musk och Bill Ackman som är stor investerare / entreprenör. Båda två vill att Fed ska sänka räntan vid det här tillfället. Hade de sänkt räntan nu så hade det blivit väldigt chockad. Det måste jag säga. Om Powell skulle börja börja sänka nu så hade det varit... Jag hade blivit väldigt chockad om Powell hade sänkt nu. Och Federal Reserve. Jag hade blivit väldigt förvånad. Men vi får se vad som händer. Och reaktionerna, jag tror det kommer bli väldigt kraftiga reaktioner. Vi snackar minst 1% rörelseindex. Men kan lätt bli en 2-3% i Nasdaq också. Skulle det komma in enligt förväntan. Nu bara spekulerar jag. Skulle jag väl tro att vi tappar hårt neråt och sen återhämtar oss allting mot slutet på kvällen eller morgon. Det är vad jag skulle tro. Får vi in en högre ränta så tror jag att vi kan falla. Speciellt S&P 500 kan ta ganska mycket stryk då den är väldigt bank heavy.
Och det vad jag tror, skulle vi sänka marknaderna, den är jävligt svår. För då gör man det för att man verkligen tycker att ekonomin håller på att shit, det här är verkligen läskigt, banker kommer kollapsa om vi inte sänker. En sänkning för mig just nu, det är en väldigt, väldigt nödlösning. Och det kanske är positivt för ekonomin, men ur min syn så är det en signal av svaghet. Och att man känner att vi måste sänka det nu. Även fast inflationen är så här pass hög, så är hotet mot våra banker och ekonomin större än hotet mot inflationen. Så sänker vi räntorna kan jag lätt säga att det pumpar uppåt, sen dumpar rakt neråt. Så det enda... Ja, så det kommer bli väldigt, väldigt intressant det här. Det kommer bli väldigt, väldigt intressant. Men detta är nog en av få räntelägen där jag känner att det kan gå verkligen hur som helst. Och att alla som jag kollar på vad folk skriver på Twitter och olika nyhetssidor, att alla är faktiskt helt oense om vad som är rätt och vad som bör göras. Vissa skriker efter räntehöjningar, att vi behöver det för inflationen. Vissa säger att vi måste sänka. Så det ska bli väldigt, väldigt spännande hur det här dyker in nu. Det ska bli mycket, mycket spännande faktiskt. Och vi ser idag, vi har haft en ganska choppy session idag i USA. Vi öppnade uppåt, sen gick vi ner, nu har vi gått uppåt igen. Så en väldigt, väldigt choppy session. Vi hade något liknande i OMX, skulle jag säga. Ganska choppy session. Vi gick mest i sidled hela dagen, mycket upp och ner, men vi hade det slog ungefär på 0,5%. Så att ganska choppy idag i OMX också, bara sidled. Så ja, det ska bli väldigt, väldigt spännande faktiskt att se hur allting dyker in här nu. Jag har ingen aning. Det är faktiskt det är förmodligen inte den som kommer röra marknaden av mest av alla räntor jag har följt, men jag tror att detta är det mest intressanta, för jag har verkligen ingen aning om de kommer höja eller sänka. För oftast vet vi till 90% om det kommer att bli en höjning. Och då har vi vetat de senaste 10 höjningarna. Vi har vetat i princip att det kommer höjas. Nu har vi ingen aning. Och är det någonting marknaden inte gillar, så är det vara ovetande. Så det ska bli spännande nu här om 5 minuter och se vad vi chockas med helt enkelt. Om vi kör så här, vad tror folket? Ni kan skriva i chatten, Discord eller YouTube. Tror ni att det är höj 0,25, att vi stannar på detsamma, eller att de verkligen lyssnar på Elon Musk och de här investerarna att vi måste sänka? Så vad tror ni? Tror ni vi får... Jag personligen tror ju på plus 0,25. Men det kan vara att de inte vill höja den också. Det kan faktiskt bli så att de vill avvakta lite. Plus 0,25, ja. Det är det jag har lite magkänsla också på att det kommer bli. Vi får se här nu. Det börjar bli dags här snart. Nu ska vi se. Jag ska bara... Nasdaq börjar få trycka på lite uppåt. Nasdaq sticker på lite. Vi får se hur det fortsätter här. Det ska bli spännande. Oj, fel på min mobil. Oförändrat. Jag tror plus 25, så jag gissar på en sänkning. Ja, kan gå mot strömmen där lite. Se vad som händer. Men någonting kommer hända så här. Nasdaq. Oftast känner jag att när det går upp så här precis innan, så kommer de börja dumpa när det väl händer liksom. Att de försöker få folk att komma in här nu. Sen så när vi väl får in räntan, så dumpar den neråt igen. Så vi får se. Nasdaq är ju uppe vid en motståndsnivå också. Så det är lite intressant. Vi ser att Nasdaq är uppe vid sina tidigare toppar. Nu har jag ju massa ritningar här, så man ser knappt det. Men vi är uppe vid de gamla tidiga topparna här i Nasdaq, som kan bli lite tufft. Vi har lite
tuffa nivåer här. Så ja, det ska bli spännande faktiskt. Och se om ska vi pusha på mot 13k här nu, eller blir det musson här nu vid topparna. Det är vad vi väntar nu. Nu har vi ungefär 2 minuter. Vi tar alla analyser efter vi får in räntebeskedet. Räntebeskedet kommer in om 2 minuter. Vi har 2 minuter till räntebesked. Herregud. Det är lite spännande en onsdag kväll. Se hur räntorna kommer in. Vissa människor sitter och kollar Netflix. Vi sitter och kollar räntor från Fed. Så är det bara. Man väljer lite olika vägar. Ja. Fram med popcornen. För nu jävla smäller det snart. Ja, 1 minut. Ja, jag tycker också, alltså jag tycker det är lite spännande alltså. Powell. Ja, Powell skickade ut den här i morse ju. Vi ska se. Vad fan är han? Här. I am here today. Good morning. First off, fuck your bitch and the click you claim. I am here today despite the blackout before FOMC to tell you regards not to pump the market. If you pump the market, I will have to bitch slap you on Wednesday. Let me take this opportunity to tell you that I already sold at the top. Always remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. Good morning. First off, fuck your bitch and the click you claim. Nu är det dags om 15 sekunder. Nu ska vi se. Så där ja. Då ska det bara hända saker här nu. Då ska vi uppdatera. Ska vi se vad det dök in som. Okej, då ser vi står här 5% här nu. 5%, så vi fick en höjning med 0,25. Jag skulle se det. Det är förmodligen marknaden prisar in lite. Det är väl lite det som de flesta hade förväntat sig. Vi ser att Nasdaq sticker direkt i alla fall. Vi får se om det håller i sig dock. Vi får se. S&P pumpar också, Nasdaq pumpar. Vi får se om det här håller i sig. Om vi kommer att fortsätta hålla i den här uppgången. Det blir alltid väldigt, väldigt volatilt. Men vi börjar i alla fall med en stadig uppgång. Till och med så att Nasdaq börjar med en stadig uppgång på 0,5% i alla fall. Så får vi se nu om den vill ge tillbaka allting eller inte. Det är alltid spännande. Och se. Ska se här. Se om den kan hålla den här candlet eller om vi ska ner och smäcka ner den igen. Jag vet inte, vi fick en höjning med plus 0,25. Det var ju ganska enligt förväntan. Det är det de flesta hade väntat sig. Men jag måste väl ändå känna lite att det blir lite mer oroligt kring bankerna. Det måste ändå magkänslan säga lite att bankerna verkar inte klara av riktigt de här högre räntelägena helt enkelt. Så vi får se om de fortsätter. Det går ju verkligen ut. Powell kommer hålla tal sedan vid 19:30. Han kommer hålla presskonferens då. Då kommer han prata mer om hur de kommer kolla på framtiden. Om det kommer vara att de kommer höja vid nästa möte. Han kan säga att nu kommer vi lugna ner oss lite. Vi kommer inte höja på ett tag. Eller så säger han, vi får se hur det går. Om vi ska fortsätta att höja helt enkelt. Så ja. Vi har plus 0,25. Ingen jättereaktion hittills tycker jag. Det är en ganska mild reaktion på ett räntebesked. Faktiskt. Så inget jättemärkligt tycker jag. Det största chocken idag det hade varit om vi skulle fått en sänkning. Det hade verkligen varit någonting. Nu ser vi lite mer reaktion neråt. Som sagt, det kan gå hur som helst här. Men skulle jag
luta lite så lutar jag lite bearish. Jag tror inte att det här är någonting som är jättepositivt för marknaden. Vi fortsätter höja faktiskt. Så ska jag luta någonting så lutar jag lite bearish faktiskt. Men ja, ingen större chock som sagt. Men ja, vi håller koll på Nasdaq i bakgrunden hela tiden. Men låt oss börja kolla lite teknisk analys. Låt oss kolla på lite trade-möjligheter till exempel. Och är du här för första gången så kör vi den här webinaren varje onsdag. Där ni kan ställa frågor, öppen Q&A, frågor om trading, investering, om mig. Eller önska aktier, index, krypto som jag kollar på. Och vi kollar på tillsammans helt enkelt. Så ni kan komma med lite frågor nu om vilka aktier eller vad ni vill att vi ska kolla på. Eller om ni behöver livsråd om någonting. Så vi kör lite Q&A nu så börjar vi. Vi kan börja. Så har du skrivit innan så skriv om för nu kommer jag börja från det som är här nu. Vi kan börja kolla lite på SCT. Vi ska se här. Vi går upp på dubbeltoppar. Men det ser nog ganska bullish ut tycker jag. Jag tycker det här ser ganska starkt ut i SCT. Vi har en dubbeltopp här. Ska jag den vit. Så den har motstånd här nu. Vi har ett motstånd här nu. Och bryts den så tar vi nu fart mot 300 nivån. Potentiellt med de här topparna. Så kan möjligtvis bryta uppåt nu. Men det är inte jättemycket uppsida till nästa motstånd. Det är bara 2%. Där har vi ett gap close. Och skulle vi vara ännu mer bullish så är det bara 4%. Så det är inte jättemycket procent att hämta uppåt i SCT. Så det är inget trade som jag hade velat kolla på personligen. Bryter vi den här toppen, ja men då jobbar vi oss nu på 2%, potentiellt 4,5%. Men det kan ta några veckor så det kan bli liksom att det blir en väldigt trög. Så inte kanske jättemycket som händer där. Men det ser ut potentiellt att den kan bryta uppåt här nu. Vi har högre bottnar. Så kan absolut ha bra potential. Studsa på lite uppåt. Men uppsidan i sig är inte jättehög. Nu ska vi se här. Vad var det där? Nvidia short. Ja, vi kollade lite på Nvidia short i söndags. Jag har inte gått in i någon short än. Jag gillar inte riktigt hur vi öppnade positivt måndag. Eller på här i tisdags ja. Öppnade ganska positivt. Finns inte något bra shortläge längre här tycker jag. Jag gillade shorten här uppe. Jag gillade verkligen att det fanns en bra shortmöjlighet här. Men jag fick aldrig någon riktig signal att jag ville gå short och ville avvakta lite på fram till ränteläget också. Här nu, vi har inga tydliga nivåer för short. Nästa motstånd kommer vara ända här uppe vid 283-285. Så det är nästa nivå som jag har haft utkik på i Nvidia. Faktiskt att det ser ut som den vill fortsätta trycka på uppåt där faktiskt. Det gör den. Så nästa nivå hade jag kollat på uppe vid 283. Så får vi se om den kan skapa något bearish mönster där. Vad har vi mer? Vi kollar NIO fick ett bra studs. Pratade mycket om att det var intressant köpläge här vid 8. Den pratade om i flera veckor. Väldigt fin studs här när vi stängde gapet. Här nerifrån som jag pratat de senaste veckorna. Väldigt fin studs där. Och det finns en bra potential att en kortsiktig botten är satt i NIO tror jag. Det är mycket möjligt att vi har satt en kortsiktig botten här nu. Och att vi ska börja arbeta oss uppåt. Vad har vi då närmsta topparna? Eller motstånd. Vi kommer motstånd här vid den här toppen. Efter det, någonstans här vid 10 kommer vi ha lite motstånd. Det är nu de 2 första nivåerna jag hade haft utkik på. Sedan så har vi större nivåer här uppe vid 13. Så det är möjligt att vi har satt en kortsiktig botten. Det är inte riktigt helt konfirmerat än. Vi har fortfarande en lägre botten vilket inte är jättepositivt i sig. Men
Potentiellt har vi faktiskt satt botten nu, se hur den jobbar lite vid de här motstånden. Vi har motstånd här nu vid som sagt 9,6, sen vid 10,40. Bryter vi upp där så kan det faktiskt ta fart ganska bra uppåt. Så jag tycker ändå 9 ser bra ut. Hade gått entry här? Nej, det hade jag inte. Longen fanns nere vid 8. Så vilken var det? Guld. Vi kollar på guld. XAG. Jag blandar alltid ihop guld och silver. X. Så. Jag blandar alltid ihop dem. Jättesvårt att säga någonting tekniskt här tycker jag. Det är svårt att säga någonting här med någon större säkerhet skulle jag säga. Vi har bra fundamentala case med allting med bank och inflation. Men vi har precis gått upp väldigt starkt, väldigt snabbt. Möjligtvis att den vill ner till 19 nivån här igen. Men annars kommer vi nu fortsätta trenda uppåt i guld, det tror jag. Men just här var vi nu ganska 50-50 faktiskt. Jag kan göra case att den ska ner här till 19. Jag kan göra case att den vill upp mot 2000 igen. Så jag hade nog legat ganska neutralt här faktiskt. OMX30. Ja, vi kollar på OMX30. Vi har studsat ganska bra OMX30. Kollade ju mycket på bankindexen tidigare i veckan som signalerar lite botten som jag la ut i Discord och på Twitter. Och vi ska se här. Vi har lite motstånd här, vi har lite tidiga toppar. Vi har lite tidiga toppar här som den har studsat vid innan. Så vi har absolut en nivå här av lite motstånd. Ett jobbiga motstånd skulle ju vara här uppe vid 21,76. Där var lite bottnar och 20 EMA som möter upp. Men just här nu, vi kan gå ner till 2,1 här. Vi kan lika bra gå upp där igen. Allting kommer handla lite på hur USA stänger idag. USA kan stänga på plus 1,5% idag. Det kan stänga minus 1% idag. Fortfarande svårt att säga någonting. OMX, POWELL ska dra igång presskonferens om 20 minuter. Då kommer volatiliteten dra igång ytterligare. Men i alla fall, det är de nivåerna jag skulle ha koll på här nu för tillfället. Dippar vi neråt, håll koll här. Lite tidigare toppar runt 2,115 ungefär. Uppåt så just mot 20 mer runt 2,175 ungefär. Men ja. Nu OMX Concentric. Det är nu en aktie alla talas om. Det finns väl inget i denna grafen som ser jättepositivt ut. Den har gått i sidled i princip i 1 år. Ser helt neutralt ut. Ingenting jättepositivt någonstans. Det ser ut som att man håller på att bygga en ny uptrend här. Den är bruten. Så om någonting så kanske lite bias neråt mot de här tidiga bottnarna igen. Men inget jätteintressant i den här aktien skulle jag säga. MPCC. Christian. Fin tavla. MPCC. Då ska vi se. Ja, vi ser den. Tavlan ser bra ut där. Vi har haft en ganska tydlig negativ trend. Den har vi brutit här nu i mitten på februari ungefär. Då bröt vi denna negativa trenden i alla fall. Så jag tycker ändå det ser ganska positivt ut. Potentiellt nytt för en potentiell ny uptrend här nu då. Potentiellt, vi har 200 med här. Det kommer vara den sista riktigt tuffa nivån. Antingen så toppar vi ut här nu vid 200 med och det här blir en tuff nivå. Eller så fortsätter vi gå uppåt här. Och vad har vi lite motstånd? Vi har lite motstånd vid den nivån.
Och vi har lite motstånd där. Men vi har början på en ny uptrend. Det har vi absolut. Vi har moving average som bör slopa uppåt tidigt. Vi har högre bottnar, högre toppar. Vi bryter en negativ trend. Så det ser ganska positivt ut. Att den vill fortsätta en ny trend uppåt här. Så men jag tycker den ser ganska bra ut. Men som sagt, 200 med här kommer verkligen vara det sista testet. Säg gärna att vi kommer över den och stänger ovanför där. För att det verkligen ska vara starkt bullish. SBB. Vi fick ju ett fint studs där först, men studset höll inte i sig. Nu ska vi se här. Så. Pratade ju mycket om att vi skulle ner till den här, vad ska vi säga, 13-14 nivån. Oj shit. Jag skulle sänkt kameran. Bra att du sa det. Det var bra att du sa det. Jag skulle sänkt. Jag hade kvar den sen tidigare. Det var bra att du sa det faktiskt. Jag skulle sänkt. Minskat den lite tidigare faktiskt. Så, men nu kör vi. Tack för att du sa det. SBB. Jag har pratat mycket om den här nivån här nere mellan 13. Nej, vi hade den lite längre upp. Någonstans där. Där hade vi ett väldigt, väldigt bra stöd. Vi hade ett gap vi stängde. Vi studsade exakt vid 13,4. Vi fick en ganska bra studs. Men säljkraften fortsätter väldigt, väldigt hårt i SBB. Den fortsätter sälja av väldigt hårt. Nere 5% idag. Och det ser ganska bearish ut. Och här just nu, vad har vi nästa stödnivå att kolla på? Vi kommer ha en här vid 12,5 på de här tidiga topparna. Vi har ett gap där. Och sedan har vi nivån där. Så detta är 3 nivåer ner i SBB nu, där vi har de nästa stödnivåerna. Så vi har 3 stödnivåer här nu i SBB som är ganska intressanta. Spontant trodde jag faktiskt att den här nivån skulle ge lite mer studs. Men går rakt igenom den nivån. Kommer förmodligen fortsätta ner mot 12,5. Och sen får vi se hur den reagerar vid den nivån där. Men det ser ganska bearish ut. Det ser ut som vi vill fortsätta ner mot 12,5 här nu. Och potentiellt studsa lite där då. Men vi får se hur den reagerar. Så det vi har haft utkik på SBB. Nu ser alla att vi säljer av lite i Nasdaq och S&P. Ska se. Ja, det gjorde vi verkligen. Rakt ner. Bam bam. Som sagt, det kommer bli fortsatt väldigt volatilt. Jag ligger fortfarande lite. Gick vi exakt ovanför de tidiga topparna. Ja, vi gick exakt ovanför den här tidiga toppen här. Plockade lite likviditet där uppe. Låg nog en del stopplossar där. Vi plockade den. Så det är mycket, mycket möjligt att den kan fortsätta neråt här nu. Absolut inte omöjligt att vi ser det faktiskt. Så vi får se hur det fortsätter här i nassen. Men låt oss kolla på lite aktier. Som att jag är lite bearish. Övervägande bearish. Tror vi rör oss imorgon nu när vi höjde med 25 punkter. Jag är lite övervägande bearish. Men mycket kommer handla om vad Powell säger på presskonferensen som drar igång om en kvart. Han kommer prata om mycket. Han kommer förmodligen ta upp om de kommer fortsätta höja. Hans syn på banker och liknande. Så hög volatilitet förväntas när Powell drar igång med sin presskonferens om en stund. Om en kvart ungefär. Men jag är lite övervägande bearish för tillfället. Det är jag. Ska vi se här. Vi ska se. Vilken aktie var vi på nu? Ska se. OMX Möller. AP Möller Maersk. Det är väl Maersk som har sin feta utdelning snart. Vad har vi dem? Där har vi dem. De har väl sin stora dubbelutdelning här snart. Yes. Utdelning 4300
4300 danska per aktie, det är ganska saftigt. Det är en väldigt, väldigt hög direktavkastning på ungefär 20%. Quick math ungefär, nej mer 30% ungefär. 25-30%. Mer 25-30% direktavkastning för tillfället. Men någonting som man ska vara medveten om det är att när aktier har utdelningar så går de oftast ner lika mycket som de delar ut. Så när väl utdelningen sker så kan det bli att vi ser Maersk falla ganska hårt på den. Jag hade blivit väldigt förvånad om den inte skulle falla hårt på sin utdelningsdag. Så det jag skulle förvänta mig är att den kommer falla hårt här på utdelningsdagen. Tradingmässigt finns det ingenting jag gillar här överhuvudtaget. Gillar man bolaget långsiktigt, ja då är det en stor utdelning på G snart. Och har man ändå tänkt hålla den i flera år så kan man absolut ta del av utdelningen. Så shorta på utdelningsdagen. Ligger du short en aktie på utdelningsdagen så blir du skyldig utdelningen istället. Så det är folk som har åkt på det att man försöker shorta på utdelningsdagen, men då är du skyldig utdelningen att betala, så det kommer dras från din position. Så ligger man short en aktie över utdelning så kommer den dra utdelningen från din position. Helt enkelt. Det är inte många som vet det faktiskt, så det är faktiskt en väldigt, väldigt bra fråga. Och det är också en sån grej som man tänker sig om man inte vet om det liksom. Okej, men om jag vet att en aktie går ner på en utdelning, då shortar jag bara den. Men det är lite för bra för att vara sant om man bara kan shorta på utdelningar hela tiden. Så det blir så att man blir skyldig utdelningen om man ligger kort positionen helt enkelt. Så ja. Expon. Om du vill ha aktier, nu har aldrig hört talas om Expon. Det här var ju intressant. Vad är det här för något? Expion 360. Expion 360. Vad gör de här? Jag ska dela med mig till er också. Nu ska vi se vad Expion 360 är för någonting. Premium lithium batteries power the pursuit from coast to coast adventures. Industry leading product. Så batterier. Litiumbatterier helt enkelt. Okej, då vet vi vad de gör i alla fall. Finns det ingenting att trada här. Gjort en jävla resa nyligen. Kommer ha en del motstånd. Ja, här uppe vad de har vänt. Det finns ingenting att trada här. Om man gillar bolaget rent fundamentalt, om man tror att dessa litiumbatterier kommer ta över världen. Jag kan ju ingenting om bolaget så jag är ju neutral. Men om man tror att dessa litiumbatterier kommer ta över världen så kan det vara intressant. Men rent trademässigt så finns det ingenting här som jag kan säga någonting på. Det är ingen aktie man skulle vilja shorta. Och det finns inga bra longs här alls. Så. Svolder känns som stöd snart. Ska vi se om det känns som stöd snart i Svolder. Det var länge sedan jag kollade på Svolder, så det här måste vara sen här uppe någon gång. Det ser ut som den går ganska enligt det här. Jag hade väl haft koll på någonstans. Jag hade nog mer satt den där. Absolut. Stöd snart. Det kan jag köpa, det argumentet. Den här zonen här nere. Vi kan nog göra den lite mindre till och med. Någonting i den stilen. Vi har en hel del gamla bottnar här. Som mycket möjligt kan bli stöd. När vi kommer ner här nästa gång. Så stöd, absolut på G. Den här zonen här nere, absolut en zon där den kan börja vända lite uppåt. Så det är absolut en zon man kan hålla koll på. För lite studs. Så absolut kan finnas lite studsmöjligheter att svålla där. Så där.
Eolus Vind. Eolus Vind. Mycket snack om den för en tid sedan. Vad tror du? Jag har också kollat mycket på Eolus Vind innan. Varit sugen på en långsiktigt. Men de har kommit in med riktigt dåliga kvartalsrapporter faktiskt. Deras kvartalsrapporter har inte alls varit särskilt positiva på sistone. Och det sänker bolaget ganska kraftigt. Jag var sugen på att ta in dem långsiktigt också ett tag. Men det fundamentala verkar inte vara jättestarkt för tillfället. Så det kan mycket väl bli så att vi ska fortsätta ner mot de här bottnarna. Jag vet inte vad all time low är. Vi får se här. Den har varit mycket lägre innan ju. Så. Det har varit mycket lägre här innan. Och den här var börsnoterad i 14 år. Shit. Det är inte ofta man ser förnybar energiföretag börsnoterade sedan 2009. Wow. Alltså, den har lite stöd här nere. Men det här ser bearish ut. Detta kan vara en sån aktie som verkligen bara fortsätter tugga neråt. Så man hade nu börjat se någonting positivt i det fundamentala för Eolus Vind. Tekniskt sett så ser det ganska bearish ut. Och så länge inget positivt kommer in i deras rapporter så kommer de förmodligen bara fortsätta att trenda neråt. Så detta får nu bli mer ett fundamentalt case. Om man håller koll lite på kvartalsrapporter och liknande. För jag vet att de senaste inte varit så bra. Så det är nog det enda jag kan säga där. Tekniskt sett finns det inget bra ut. Det ser ganska bearish ut. Jag skulle säga håll koll på kvartalsrapporterna där faktiskt. Och det kan vara ganska avgörande. Faktiskt. Möller. Oj, Discorden. Vi ska kolla på Sivers Semiconductors. Vi är inne i weekly, vi ska hoppa ut i daily. Vi är ganska strax under den tidigare nivån här uppe. Ganska precis under den nivån. Studsa. Den här är svår. Jag kan göra case på att vi ska fortsätta neråt. Kan också göra case på att vi ska uppåt. Tycker inte jag ser någonting jättebra här. Vi hade kunnat kolla Fibonacci faktiskt. Från botten här nu till toppen. Så kan vi se att den ändå finner lite stöd. På sin 0618 nivå som är den här. Och det är den starkaste nivån. Så den har ett bra stöd här. Vi har ett bra stöd här vid 8,5. Och kan hålla sig över 8,5 här. Ja, men då tror jag nog vi kan leta oss uppåt. Men ser vi att vi stänger under 8,5 här igen. Ja, men då ska vi nog ner till de här bottnarna här igen vid 7,3. Så det är nog det jag har haft koll på i Sivers här. Så inga jättetydliga setup åt något håll. Men det är i alla fall de nivåerna jag hade bevakat. Vi ser att det blir motstånd här också vid den här Fibonacci-nivån. Så bryter den så bryter vi nu upp mot 10. Så jag har nu jobbat lite med de här nivåerna. Sett hur de rört sig där emellan. Men inget jättetydligt skulle jag säga. Gör de det på alla som shortar SBB? Om du menar att folk blir skyldiga utdelningarna så ja. Men eftersom aktien går ner oftast lika mycket som utdelningen är, så blir det delta plus minus noll. Alltså att du oftast drar ut på det så du förlorar ingenting, du vinner ingenting. Eftersom oftast går vi ner lika mycket som utdelningen är. Så ja. Så det spelar ingen större roll. Det är bara att man inte kan använda shorting på utdelningar som en strategi. För man kommer inte göra någon direkt vinst på det. Vi ska se BHG. BHG Group.
tippa neråt. Inne i Tesla, nej, jag har ingenting aktivt i Tesla för tillfället. Det här ser bearish ut. Jag ser ingenting positivt i den här grafen alls. Kan den vända när som helst och studsa till 20 och upp 100%? Visst kan den det. Finns det någonting vi kan använda oss här för att ta en sån trade med någon säkerhet? Nej. Har vi några stödnivåer neråt att gå på? Nej. Så helt 50-50. Kommer förmodligen trenda neråt, men kan när som helst spontant studsa 100%. Men då har man egentligen bara tur om man lyckas fånga det. Nu ska vi se. Peloton. Ja, 5 dagar. Nu ska vi se. Vi är på lite stödnivå i Peloton nu. Lite tidigare toppar. Ska se om vi har några gaps att jobba med. Möjligtvis att den vill ner hit och stänga de här. Men annars sen bör vi nog kunna studsa lite, känns det som. Vi har lite nivå upp hit. Så ja, vi har lite stödnivåer här men inget jättetydligt. Så svårt att säga här, lite 50-50 vad vi ska gå här nu. Börjar Powell snacka nu? Yes, Powell drar igång nu vid 19:30. Så kommer Federal Reserve hålla en presskonferens. Vi ska kolla Teladoc. Studsade ju bra på earnings, eller precis innan earnings. Sen ganska neutralt ut. Vi ser att den har haft det här mönstret nu de senaste 5 månaderna. Vi studsar uppåt, ner. Så möjligtvis att den är redo att studsa uppåt här nu. Ner vid de tidigare bottnarna. Så kan potentiellt studsa lite här nu. Men inget jätte säkert här i Tella då, tycker jag. Ingen jättestyrka på något håll. Övergripande neutralt skulle jag ändå känna för tillfället. Så här kan man visst studsa uppåt lite, men den kan även gå neråt och testa låsen här nere igen. Så lite 50-50 områden här skulle jag säga. Niobu. Och här finns det absolut ingenting att säga överhuvudtaget. Vi har inga tidiga nivåer att gå på. Vi har inga nivåer att gå på överhuvudtaget. Så nej, vi har ingenting att gå på in i jobb överhuvudtaget. Det enda vi kan ha att gå på är att 10 är en psykologisk nivå. Där folk brukar vilja köpa aktier på vid de här psykologiska nivåerna. Så runt 10 kronor kan bli en psykologisk stödnivå och studsa lite. Men det enda vi går på då, det är att det är en psykologisk stödnivå. Vi har ingenting annat att gå på. Ja, så det är inte en stark nivå. Det är ingenting man kan basera jättemycket på. Så vi har helt enkelt för lite data för att göra ett bra tradingbeslut här. Men kan få lite stöd vid 10 som psykologisk nivå. Sinch. Jag börjar bli väldigt sugen på långa Sinch faktiskt. Vi ska se här. Ta bort lite av det jag har ritat. Så. Yes. Sinch faller väldigt hårt. Vi har ett gap här som är intressant. Som jag kikar på. Här vid 26. Jag ska faktiskt ta in den här. Som jag tycker är intressant. Så 26 här blickar jag lite.
Men skulle vi falla hårdare så är det ända nere vid 20 nivån. Och om vi nu skulle falla lite hårdare, där hade jag verkligen varit intresserad av en lång. Men här vid 26 kan bli en intressant nivå. Vi har fallit nästan hela mars. Så kan vi komma ner till 26,5 nivån här. Så kan det mycket väl vara en nivå där vi studsar lite uppåt mot kanske 30 nivån igen och testa där. Vad skulle det vara? Det skulle vara en uppsida på ungefär en 14-15%. Så ja, det hade jag nu kollat på Sinch vid 26,5. Kolla kanske på lite bekräftelse i indikatorer och liknande så att mer ser bra ut. Men 26,5, det är en nivå som jag nu skrivit upp för att bevaka lite extra noga i Sinch. Därför då det kan dyka upp lite stöd där. Nu ska vi se. Lyft. Jag tror inte lyft är jätteintressant. Nej, jag tycker inte lyft är jätteintressant här. Ingenting jag kan säga med någon säkerhet. Den kan ligga bara fortsätta neråt och den kan även trycka på uppåt. Så nej, ingenting jag kan säga om någonting om säkerhet här alls. Vad använder du för screeners eller har du klipp på det? Jag använder i princip aldrig screeners. Screeners är någonting som är lite, ur min syn, lite överhypat faktiskt. Om jag ska vara ärlig. Man kan absolut använda screeners, det är ett jättebra verktyg om man behöver det. Jag behöver inte det. Jag vet vissa använder det. Jag personligen bygger upp bevakningslistor på alla de stora aktierna och sen hittar jag små aktier där och där som jag gillar, lär känna hur de rör sig lite och sen så bara tradear jag samma aktier om igen. Och så vet jag att många gör. Vissa screenar hela tiden nya aktier och det går att göra det. Men för min del så har jag bara watchlist på kanske 20-30 aktier, 20-30 svenska aktier och kanske 50-60 amerikanska aktier som jag bara går igenom helt enkelt. Och de följer jag till exempel min US watchlist här har jag 77 aktier. Och när jag går igenom min watchlist och kollar efter trades så går jag igenom så här snabbt. Se vad de är, har min analys sen tidigare, mina nivåer. Så jag bara går igenom hela min lista på ungefär 77 aktier på 2, 3, 4 minuter. Och sedan så är det någonting som jag tycker ser intressant ut, då stannar jag upp och kollar lite djupare. Men när man kan sin trading så kan man se på några sekunder ganska snabbt om det är någonting som är nära någonting som är intressant att köpa eller sälja. Och det är så jag arbetar, bygger upp mina bevakningslistor och sedan så bara skummar jag igenom det några gånger i veckan lite snabbt och bara försöker då hitta något intressant. Och det är så jag gör. Jag vet många andra traders som gör så också. Så det här med screeners, jag har inte använt screener faktiskt på flera år. Jag använde det ibland i början lite, men jag tyckte att det här var mycket mer bekvämare sätt att ha det på. Då jag kan aktierna, jag vet vilka alla aktier är här. Jag vet vilket varenda bolag är här på bara de här symbolerna till exempel. Och det är någonting som fungerar bra för mig liksom. Så vill man screena kan man testa det. Vill man bygga upp en bevakningslista och följa aktier om igen kan man också göra det. Båda två funkar. Men det är i alla fall mitt sätt. Fråga gäller din Discord. Har en specifik kanal där du med... Läs ju fan. En frågande gällande din Discord. Har du en specifik kanal där du delar med av dina trades, long, short? Alltså ingen annan kan skriva så det blir tydligt och lätt att hitta. Nej, det har jag faktiskt inte. Jag kanske ska öppna det. Grejen med den här Discorden var att jag inte ville att det skulle bli en signal-Discord och folk bara sitter och väntar på vad jag skriver. Utan jag bara delade i index trading. När jag tradar index och aktietrading. När jag tradar aktier helt enkelt. Så man kan bara gå in där och se där. Filtrera på mitt namn till exempel. Man kan bara göra så här. Nu ska jag visa.
Gå in i Discorden. Discorden är förresten helt gratis. Uppdaterar där hela tiden. Så är man inte med i den så kan man gå in där. Gratis. Jag la den här i YouTube. Men det här är tips för folk som kanske inte vet med Discord. Du kan klicka på search här uppe. Så kan du söka på Robin. Eller gör Ctrl F istället. Så Ctrl F. Gå inte sök jag streamer mode. Därför. Så. Du kan gå upp här uppe. Skriva Robin Omega. Och så får man då upp allting som jag då har skrivit. I vilken jag har skrivit 8558 gånger. Vad jag har skrivit om. Och vill man göra det just för denna chatten här. Ta Ctrl F som man söker. Skriv Robin. Så kommer det upp allting som jag skriver här i Hangout. Samma sak om man då kör index trading. Gå in, sök Robin, så kan man bara lätt se. Om man bara vill se det jag skriver så kan man bara helt enkelt se det här ganska lätt och smidigt. När jag just delar någonting. Kommer du kika på Powell? Nej, inte för tillfället. Vi kollar det tekniska just nu. Jag vet inte. Vill ni hellre att vi ska kolla Powell så kan vi göra det. Det spelar ingen större roll för min del. Vi kan ta upp Powell. Se vad han har att säga. Vi ska se här. Vill vi hellre kolla på Powell kan vi göra det. Expectations well anchored. Reducing inflation is likely to require a period of below trend growth and some softening Låt in oss ta labor några market minuter och lyssna på conditions. Powell då. Restoring price stability is essential to set the stage for achieving maximum employment and stable prices over the longer run. To conclude, we understand that our actions affect communities, families, and businesses across the country. Everything we do is in service to our public mission. We at the do everything we can to achieve our maximum employment and price stability goals. Thank you. I look forward to your questions. Nu är det frågedags. Det är frågedags nu. Detta är alltid mest intressant. Colby Smith with the Financial Times. Jag hoppas ni hör ljudet bra. That the recent stress that we've seen and you've alluded to is contained at this point, and that deposit flight among mid-sized lenders in particular has ceased. Thanks. So I guess our view is that the banking system is sound and it's resilient. It's got strong capital and liquidity. We took powerful actions with Treasury and the FDIC, which demonstrate that all depositors' savings are safe and that the banking system is safe. Deposit flows in the banking system have stabilized over the last week. And the last thing I'll say is that we're undertaking a thorough internal review that will identify where we can strengthen supervision and regulation. Okay, just a quick follow-up. I mean, given all of the stress and the uncertainty that you've also alluded to in the statement, how seriously was a pause considered for this meeting? So we did consider that in the days running up to the meeting, and you see the decision that we made, which I'll say a couple things about. First, it was supported by a very strong consensus, and I'll be happy to explain why. And really it is that the intermeeting data on inflation and the labor market came in stronger than expected, and really before the recent events, we were clearly on track to continue with ongoing rate hikes. In fact, as of a couple of weeks ago, it looked like we'd need to raise rates over the course of the year, more than we'd expected at the time of the SCP in December, the time of the December meeting. We are committed to restoring price stability, and all of the evidence says that the public has confidence that we will do so, that we'll bring inflation down to 2% over time. It is important that we sustain that confidence with our actions as well as our words. So we also assess, as I mentioned, that the events of the last 2 weeks are likely to result in some tightening of credit conditions for households and businesses, and thereby weigh on demand, on the labor market, and on inflation. Such a tightening in financial conditions would work in the same direction as rate tightening. In principle, as a matter of fact, you can think of it as being the equivalent of a rate hike, or perhaps more than that. Of course, it's not possible to make that assessment today with any precision whatsoever. So our decision was to move ahead with a 25 basis point hike and to change our guidance, as I mentioned, from ongoing hikes to some additional hikes some policy firming may be appropriate. So going forward, as I mentioned, in assessing the need for further hikes, we'll be focused, as always, on the incoming data and the evolving outlook, and in particular on our assessment of the actual and expected effects of credit tightening. Mr. Chairman, can you explain
the difference between ongoing rate increases and firming. Does firming imply a rate increase per se, or could policy firm without you increasing rates? No, I think it's meant to refer to our policy rate. Really, I would focus on the words may and some, as opposed to ongoing. So we clearly were, what we were doing there was taking on board trying to reflect the uncertainty about what will happen. I mean, it's possible that this will turn out to have very modest effects. These events will turn out to be very, very modest effects on the economy, in which case, and inflation will continue to be strong, in which case, the path will might look different. It's also possible that this potential tightening will contribute significant tightening in credit conditions over time, and in principle, if that means that monetary policy may have less work to do. We simply don't know. So, do you have concerns that the hike you did today could further exacerbate the problem in the banks? No, I mean, with our monetary policy, we're really focused on macroeconomic outcomes. In particular, we're focused on this potential credit tightening and what can that produce in the way of tighter credit conditions. I think when we think about the situation in the banks, we're focused on our financial stability tools, in particular our lending facilities, the discount window, and also the new facility. Nick Timmeros of the Wall Street Journal. Chair Powell, in your testimony 2 weeks ago, you had indicated you thought the terminal rate would be higher. Obviously, that was before the stress in the banking sector. And I realize there's a lot of uncertainty, but can you explain at all to what extent your forecasts or those of your colleagues or those of the board staff incorporated today a material tightening of credit availability because of the stress in the banking sector, or are you waiting to see it in the data before you incorporate that potential tightening into your forecasts? So, we've just come from an FOMC meeting, and the people who write the minutes will be very carefully counting, but I'll tell you what I heard. What I heard was a significant number of people saying that they anticipated there would be some tightening of credit conditions, and that would really have the same effects as our policies do, and that therefore they were including that in their assessment, and that if that turned out not to be the case, that in principle you'd need more rate hikes. So some people did reflect that in their SEP forecasts. I think there may also just have been, remember, this is 12 days ago. We're trying to assess something that just is so recent, and it's very difficult. There's so much uncertainty. So December was a good place to start, and we wound up with very similar outcomes for December. And in a way, the data in the first part, the first 5 weeks of the intermeeting period, pointed to stronger inflation and stronger labor market. So that pointed to higher rates, and then this latter part, kind of the possibility of credit conditions tightening, really offset that effectively. To follow up, have you considered at all whether your primary tool, the funds rate, is going to be enough to sustain the kind of tighter financial conditions that you believe will be necessary without doing significant damage to the banking sector? Have you, for example, considered changing reserve requirements, selling assets out of the system, open market account, as a way to better achieve tighter financial conditions that don't accelerate deposit erosion, for example, from banks? We know that we have other tools in effect, but no, we think our monetary policy tool works, and we think many banks, our rate hikes were well telegraphed to the market, and many banks have managed to handle them. Hi, Victoria Guida with Politico. I wanted to ask, you, along with the FDIC and the Treasury, the Fed Board decided to invoke the systemic risk exception to allow uninsured depositors to be protected at these two banks. And I was just wondering if you could speak to why that decision was made. Was it purely a confidence issue, or was there a concern that there would be some sort of economic contagion or financial contagion from the failure of these banks? The issue was really not about those specific banks, but about the risk of a contagion to other banks and to the financial markets more broadly. That was the issue. Okay, and then can you also, just to follow up, can you speak to the role that you will be playing in the Fed's internal investigation on its supervision and regulation? So Vice Chair Barr is of course leading that review,
And he's responsible for it in his capacity as vice chair for supervision. I realized, right away that there was going to be a need for a review. I mean, the question we were all asking ourselves over that first weekend was, how did this happen? And so what we did was, early Monday morning, we sat down and said, let's do this. And he was obviously going to lead it in his capacity. So I don't, my role was to announce it, and I get briefed on it, but I'm not involved in the work of it. Hi, Chair Powell. Howard Schneider from Reuters. So I want to go back to your February press conference. You mentioned the word disinflation, I believe, 9 or 10 times, a process that you felt was, I forget the word you used, but gratefully underway or something like that. Is disinflation still occurring in the U.S. today? Yes. I mean, what actually happened, Howard, was I got the question 12 times. So maybe it's a feature, not a bug. But yeah, absolutely absolutely the same. The story is intact. So it's really 3 parts, right? Goods inflation's been coming down now for 6 months. It's proceeding more slowly than we would have liked, but it's certainly proceeding. Housing services is really a matter of time passing. We continue to see the new leases being signed at much lower levels of inflation. So that's 44% of the core PCE index, where you've got a story that's ongoing. Where we didn't have in February, and we still don't have now, is a sign of progress in the non-housing services sector. And that is, that's just something that will have to come through softening demand and perhaps some softening in labor market conditions. We don't see that yet. And that's of course, 56% of the index. So the story is pretty much the same. I will say that the inflation data that we got, to your point, really pointed to stronger inflation. If I could follow up on that, I was curious why you don't see more coming from the credit crunch, because it seems to me that's something that you'd actually welcome to a degree and expect. And are you not seeing more coming from that because you don't know, or because you just don't want to have another round of wishful thinking? So it's really just a question of not knowing at this point. There's a great deal of literature on the connection between tighter credit conditions, economic activity, hiring, and inflation. Very large body of literature. The question is, how significant will this credit tightening be, and how sustained will it be? That's the issue, and we don't really see it yet. It's so people are making estimates. People are publishing estimates, and it's very kind of rule of thumb guesswork almost at this point. But we think it's potentially quite real, and that argues for being alert as we go forward, as we think about further rate hikes. For us, we'll be paying attention to the actual and expected effects from that. Gina. Hi, Chair Powell. Gina Smilik from the New York Times. Thank you for taking our questions. I wonder if you could talk a little bit, I know that you've got your internal review coming, but I wonder if you could talk a little bit about what you think happened with oversight at Silicon Valley Bank, and whether this suggests that something about regulation and supervision needs to actually change going forward. And I wonder, how can the American people have confidence that there aren't other weaknesses out there in the banking system, given that this one got missed, as you noted? So let me say what I think happened, and then I'll come to the questions around supervision. So at a basic level, Silicon Valley Bank management failed badly. They grew the bank very quickly. They exposed the bank to significant liquidity risk and interest rate risk, didn't hedge that risk. We now know that supervisors saw these risks and intervened. We know that the public saw all this. We know that SVB experienced an unprecedentedly rapid and massive bank run. So this is a very large group of connected depositors, concentrated group of connected depositors, and a very, very fast run, faster than the historical record would suggest. So as for us, so for our part, we're doing a review of supervision and regulation. My only interest is that we identify what went wrong here. How did this happen is the question. What went wrong? Try to find that. We will find that. And then make an assessment of what are the right policies to put in place so that it doesn't happen again, and then implement those policies. It would be inappropriate for me at this stage to offer my views on what the answers might be. I simply can't do that. Vice Chair Barr is leading this, and I think he's testifying next week. So
but that will be up to him. So that's really where it is. You know, the review is going to be thorough and transparent. It is clear, to your last question, it's clear that we do need to strengthen supervision and regulation. And I assume that, you know, there will be recommendations coming out of the report, and I plan on supporting them and supporting their implementation. And the final point, you know, can we feel confident that these weaknesses don't exist elsewhere, given that they got missed at this bank? Nej. These are not weaknesses that are at all broadly through the banking system. This was a bank that was an outlier in terms of both its percentage of uninsured deposits and in terms of its holdings of duration risk. And again, supervisors did get in there, and they were, as you know, obviously, you know, they were on this issue, but nonetheless, this still happened, and so that's really the nature of the of the review, is to discover that. Vad spelar det för roll om de hade koll på det, om det ändå gick åt helvete? Michael McKee from Bloomberg Radio and Television. You've been very consistent in saying that the Fed would be raising interest rates and then holding them there for quite some time. Following today's decision, the markets have now priced in one more increase in May, and then every meeting the rest of this year, they're pricing in rate cuts. Are they getting this totally wrong from the Fed, or is there something different about the way you're looking at it, given that you're now thinking that moves might be appropriate as opposed to ongoing? So we published an SEP today, as you will have seen, and it shows that basically participants expect relatively slow growth, a gradual rebalancing of supply and demand in the labor market, with inflation moving down gradually. In that most likely case, if that happens, participants don't see rate cuts this year. They just don't. I would just say, as always, the path of the economy is uncertain, and policy is going to reflect what actually happens rather than what we write down in the SEP. But that's not our baseline expectation. No Well, rate if I could hikes follow up this and year. ask, as you look forward into the rest of the year here, are you saying that what you see and the 5.1% basically consensus is based on it will be sufficiently restrictive, or is it leavened by the idea of you don't know what's going to happen? In other words, what should people think about in terms of how the Fed thinks about how far it is from the terminal? It's going to depend. Remember, we're looking, for purposes of our monetary policy tool, we're looking at what's happening among the banks and asking, is there going to be some tightening in credit conditions? And then we're thinking about that as effectively doing the same thing that rate hikes do. So in a way, that substitutes for rate hikes. So the key is we have to have policies got to be tight enough to bring inflation down to 2% over time. It doesn't all have to come from rate hikes. It can come from you know, from tighter credit conditions. So that we're looking at, and it's. Powell. And obviously, at the end of the day, we will do enough to bring inflation down to 2%. No one should doubt that. Go to Rachel Siegel. Hi, Chair Powell. Rachel Siegel from the Washington Post. Thank you for taking our questions. I know we've talked a bit about how Silicon Valley Bank was unique to a certain sector of the economy, but there's also growing concern that there are financial stability risks from the commercial real estate market and loans that will begin to roll over later this year and next, and that smaller regional banks also disproportionately hold those loans. Is there a risk that could mimic the kind of what we saw with SVB to banks that disproportionately are focused in commercial real estate? So, you know, we're well aware of the concentrations people have in commercial real estate. I really don't think it's comparable to this. The banking system is strong, it is sound, it is resilient, it's well capitalized, and I really don't see that as at all analogous to this. And one other question, would you be open to an independent investigation separate from the Fed's probe? I welcome. It's 100% certainty that there will be independent investigations and outside investigations and all that. So we welcome, when a bank fails, there are investigations, and of course, we welcome that. Edward. Thank you, Mr. Chairman. Edward Lawrence from Fox Business. Inflation has been rather sticky, so do you need help from the fiscal side to get inflation down faster? We don't assume that. We don't give advice to the fiscal authorities, and we assume that we take fiscal policy as it comes to our front door,
stick it in our model along with a million other things. And we have responsibility for price stability. The Federal Reserve has responsibility for that, and nothing is going to change that. So we will get inflation down to 2% in time. And if I can follow on that, but they're working, the spending that's happened is working against what you are doing, right? So it's prolonging inflation? You know, if you have to look at the impulse from spending, because spending was, of course, tremendously high during the pandemic, and then as the pandemic programs rolled off, spending actually came down. So the sort of fiscal impulse is actually not what's driving inflation right now. It was at the beginning, perhaps, part of what was driving inflation, but that's not really the story now. Let's go to Neil Irwin. Hi, Chair Powell. Neil Irwin with Axios. Two questions about aspects of the government's response on Silicon Valley Bank 2 weekends ago. First, why is this new bank funding facility done under Emergency 13.3 authority as opposed to expansion of the discount window, changing the terms of the discount window that's been around a long time? And second, can you discuss the Fed's role in the FDIC guarantee of uninsured depositors and why there's $143 billion on your balance sheet last week supporting that deposit guarantee? Sure. So 13.3 seemed like the right, we have a little more flexibility under Section 13.3. We've done quite a lot under the discount window as well. We needed to do a special facility that was designed a certain way, so we did it under 13.3. Really no magic to that. It's only available in unusual and exigent circumstances, and it has to meet certain requirements, but it seemed to be the right place. So with the FDIC, we're lending to the, in effect, we're lending to the bridge bank. So that's where the funds came from, and it's a loan that's 100% guaranteed by the FDIC, so there's no risk in it for us. Chris Rugaber. Thank you, Chris Rugaber at Associated Press. The SEP suggests one more rate hike, as does the change in the language in the statement, in which suggests that you're perhaps nearing the end of a cycle of rate hikes. Do you feel, though, that if inflation remains high, you'll be able to resume additional hikes as needed, or have you somewhat tied your hands here with these signals about rate hikes coming to an end? Thank you. Absolutely not. No, if we need to raise rates higher, we will. I think for now, though, as I've mentioned, we see the likelihood of credit tightening. We know that can have an effect on the macroeconomy, on demand, on labor market, on inflation, and we're going to be watching to see what that is. And we'll also be watching what's happening with inflation and in the labor market. So we'll be watching all those things, and of course we will eventually get to tight enough policy to bring inflation down to 2%. We'll find ourselves at that place. Hi, Chair Powell. Thanks for taking the question. Kyle Campbell with American Banker. I have a couple questions about the balance sheet. First of all, I'm curious at what point the financial supports that the Fed is extending through the discount window and through its enhanced lending facility might be at odds with the objective of reducing the balance sheet. And I'm also curious what your thoughts are on not just the availability of reserves, but the distribution of them throughout the banking system, and at what point you might be concerned about it being scarce for certain banks. So people think of QE and QT in different ways, so let me be clear about how I'm thinking about these recent developments. So the recent liquidity provision that has increased the size of our balance sheet, but the intent and the effects of it are very different from when we expand our balance sheet through purchases of longer-term securities. Large-scale purchases of long-term securities are really meant to alter the stance of policy by pushing up the price and down the rates, longer-term rates, which supports demand through channels we understand fairly well. The balance sheet expansion is really temporary lending to banks to meet those special liquidity demands created by the recent tensions. It's not intended to directly alter the stance of monetary policy. We do believe that it's working. It's having its intended effect of bolstering confidence in the banking system and thereby forestalling what might otherwise have been an abrupt and outsized tightening in financial conditions. So that's working. In terms of the distribution of reserves, we don't see ourselves as running into reserve shortages. We think that our program of allowing our balance sheet to run off predictably and passively is working.
And of course, we're always prepared to change that if that changes, but we don't see any evidence that that's changed. Hi, Chair. Katerina Saraiva with Bloomberg News. The minutes of the January-February meeting, the last meeting, indicate that you discussed the possibility of runs on non-bank financial institutions and the impact of large unrealized losses on bank portfolios. Can you talk a little bit more about that discussion, kind of what was talked about in light of that? And then... Vi pausar Powell lite nu alltså. Jag tror vi har fått fram det mest intressanta budskapet. Vi kör teknisk analys i 10-15 minuter till. Sen avrundar vi helt enkelt. Men jag tror vi har fått fram det viktigaste där. Det han faktiskt sa här nu som var väldigt, väldigt stort. Och vi såg att vi fick sell-offen i Nasdaq och i marknaderna precis efter han sa det. När jag skrev det i chatten här i YouTube. Vi fick sell-offen precis här uppe. Precis här uppe fick vi sell-offen när han sa there won't be any rate hikes this year. Direkt efter det så börjar vi se sell-offen. Den är väldigt, väldigt stor. Det är väldigt stort av han att säga att det blir inga, vi är bara inne i mars. Det betyder att på 8 månader, han är så pass säker på att säga det. Samtidigt som som Elon Musk skriker liksom, vi måste sänka räntorna nu för rädda ekonomin och liknande. Och Powell bara, nej. Så stor grej han sa där faktiskt. Biggest takeaway. Vi kör lite aktier. Lite analyser till. Sen avrundar vi. Vi kör runt en 10 minuter till. Nu skriv era aktier igen för att jag kommer inte gå igenom allt det där igen. Så är det någon aktie ni vill att vi ska kolla på nu, skriv dem igen. För jag kommer inte gå igenom allting där igen. Det kommer bli för jobbigt. Vi kan kolla på Etsy. Nu börjar vi sälja av. Lite. Jag är lite bearish. Det känns lite bearish. Vi får se hur vi avslutar då. Etsy, bam, upp 20 med. Detta här hade varit en nästan textbook short. Min strategi nästan. Hade börjat kolla på lite saker till. Rakt neråt. Nu downtrend på G, studs uppåt, 20 i mig, bearish pin bar, tidigare bottnar, tidigare toppar. Kan mycket väl fortsätta trenda neråt här nu faktiskt. Så ser bearish ut, intressant potentiell short trade faktiskt. Microsoft, låt oss kolla på MSFT. Microsoft. Jag tror jag kommer lägga mig neutral där. Jag har precis kallat en trade som var jävligt nice. Entry här, ut här. Nu fortsätter vi upp mycket mer, men så är det med trading helt enkelt. Men Microsoft här helt neutralt. Skulle inte säga för mycket här faktiskt. Så helt neutral Microsoft här faktiskt. Det är faktiskt. Möjligtvis ska ner och testa 264 här igen, de tidigare topparna. Men ganska neutralt i min syn. Nu ska vi se. New Wave, låt oss kolla på New Wave. Ser ganska bearish ut. Jag har ett gap här nere på 162 dock. Så kan gå ner och stänga det här gapet. Där kan absolut bli ett studs faktiskt. Oftast när vi stänger sådana här stora gaps så brukar vi se en initial reaktion uppåt. Ett litet studs i alla fall. Så den bör reagera lite där uppåt när det gapet stängs. Sedan om det håller i sig eller inte, det återstår att se. Men overall ser det ganska bearish ut att det ska neråt, men här kan det bli lite studs. Vi kör en uppdatering på Nasdaq i slutet. Vi kollar OMX och Nasdaq i slutet. Vi tar några aktier till. Sen så tar vi dem
tar vi indexen i sluten för en liten update inför imorgon. Saab. Jag la ut en short trade i Saab på min Twitter och Discord som jag gillade. Och den hade just nu varit exakt plus minus 0. För den, jag sa short trade vid 605. Att jag gillar risk reward att shorta på 605. Den hade varit på exakt plus minus 0 just nu. Jävlar. Aj mina öron. Det där pep. Aj. Jag vet inte om ni hörde det pipljudet precis alltså. Shit. Men ja. Saab. Det kan studsa upp ett lite till, men jag tycker risk-reward känns det som att nedsidan är så pass mycket större än uppsidan. Så det makes inte sense att köpa här i mina ögon. Vi är uppe 3x på ett år. Det känns som det mesta med de här alla krig och oroligheterna i världen är ganska inprisat i aktien. Så jag hade nog velat se en större dipp. Kanske ner mot de här nivåerna här. Så ja, nej, risk-reward skulle jag säga att det är nog större chans att vi kommer fortsätta neråt. Ja, alltså det är trading-view-larmen precis. Jag hörde ingenting när Powell pratade precis, så jag har satt på de här på högsta ljudet alltså. Nu har jag ingenting i dem. Så jag sitter här så bara... Jag bara, fuck. Livrädd. Men ja. Men då Saab. SSAB. Ja, nu dog kameran också. Vi ska bara köra 5 minuter till typ. 5-10 minuter till så är det inte lönt att hålla på och mecka byta. Jag har köpt nya batterier. Men det är inte lönt att mecka med det för 5-10 minuter. Så vi kör här. SSAB studsar ganska bra på tidigare topparna här. Studsar ganska bra där. Kan man inte säga studsar upp till 70. Annars så är det mycket möjligt att den fortsätter lite neråt här mot 61 igen faktiskt. Så vi får se lite. Kommer nog studsa lite här emellan här nu tror jag. Så jag har nu lagt mig lite neutralt där. Säger bara det, dummy batteries. Ja. Jag ska skaffa det. Det är bara någonting. Måste bara ta tummen ur någonstans och göra det alltså. Det är det som är grejen. Jag har beställt ett extra batteri. Men det är inte lönt att... Ja, jag behöver faktiskt dummy batteri. Sånt kommer man dör. Det är alltid när det är Powell som drar igång som han ska prata så jävla länge alltså. Stora Enso. Ja, Stora Enso. Jag börjar tappa bort mig lite nu. Mycket som händer. Stora Enso. Jag antar att det där borde vara den som är mest rätt. Ser ganska bearish ut. Ser ganska bearish ut. Vi bryter lows. För nu zoomar ut i weekly. Nasdaq håller på att svimma. Fast vi har ändå en ganska bra stöd här. Vi har ganska bra stöd här vid de här nivåerna. Så möjligtvis att det här kan bli lite stöd till slut ändå. Men ser inte jättepositivt ut. Hård ställning förra veckan. Det här kan vara det sista stödet som håller. Men gör det inte det så ska vi nu ner och trenda mot 120 nivån. Även stödnivå, den kan hålla. Men det är inte säkert att den nivån lyckas överleva här faktiskt. Så brusar här nivån trendar vi nu ner mot 120. Axfood. Axfood. Ska se om det finns något intressant i Axfood. Nere vid 200 med weekly. Här har ni någonting som är väldigt intressant faktiskt. Vi kan säga här att varje gång, de senaste 5 åren i alla fall, när vi kommer ner till 200 MA weekly, den här gula linjen, så har vi sett studs uppåt och det har varit botten på den dippen. Och vi ser faktiskt här just nu denna veckan en kraftig reaktion uppåt på 7% på 200 MA weekly. Så det finns faktiskt en bra sannolikhet att botten är satt i Axfood för tillfället och att den ska studsa på uppåt. Vad gäller motstånd, 260 nivån här kommer vara en intressant nivå.
260-nivån här kommer vara en intressant nivå. Sen efter det är väl upp mot 280. Men det är väl de nivåerna som jag har haft koll på där. Vi tar sista aktien här nu, Adobe. Sen så tar vi indexen. För så att Nasdaq ballar ur. Adobe hade inte en rapport idag. Eller har jag fel? Hade vi inte rapport i Adobe idag eller ska den komma i veckan? Var det förra veckan? Ja, det kan vara förra veckan. Var det så? Ja, det kan det vara. Nej, förra veckan var det. Studsa upp på en bra rapport ser det ut som. Jag gillar Adobe som bolag långsiktigt. Jag tror de kommer vara väldigt, väldigt intressanta. Det är ett bolag som jag nu kommer kolla på att köpa lite långsiktigt. Måste bara göra djupare analyser på värderingar och liknande. Men jag gillar Adobe långsiktigt. Jag använder själv Adobe varje dag, flera timmar i veckan. Jag gillar Adobes produkter. Så tradingmässigt dock finns det inte jättemycket att säga. Känns som vi fortsätter trenda neråt. Så skulle man säga att det känns som vi bara kommer att fortsätta att trenda neråt där faktiskt. Så inget jättemycket intressant tradingmässigt. Men låt oss avsluta med indexen. Nasdaq håller på att svimma för tillfället och jag tycker det ser väldigt toppigt ut. Vi har tagit ut likviditeten här uppe bakom över de tidigare topparna. Det är en toppsignal. Kollar vi, jag har ju pratat faktiskt om den senaste veckan, vi nu ska upp till den här zonen här. Och där har ju funnits bra långmöjligheter. Väldigt, väldigt bra. Vi har tagit upp det här nu. Vi tog de här toppen här uppe, vi har tagit likviditeten där, vi tar stopplåsarna där. Det här ser toppigt ut. Så nu är vi upp i den här zonen. Vi får se hur Nasdaq stänger idag. Vi har fortfarande 45 minuter kvar. Men just nu så ser det ut som att vi vill neråt i Nasdaq. Och din fråga var, tror du att vi kommer ner till tidiga highs trendlinje och dagslåsen 12,396 och tar likviditeten och studsar sen uppåt, eller tror du den ska ner ännu lägre? Så 12,396, vi ska se här. Vi ska ta in lite gaps. Så. Vad tror vi? Det känns i alla fall som att vi ska ner. Vi får se hur allting stänger idag, för det kan stänga hur som helst idag. Men stänger vi likt vad det är just nu, så ska vi nu ner till i alla fall 12,600 imorgon skulle jag tro. I Nasdaq. Då borde vi ta oss ner till 12,600 nivån. Här. Och det är första nivån som kommer att testas. Sen har vi lite botten här också som kan vilja gå ut. Men går vi så här lågt, då tror jag nog ändå vi ska ända ner hit faktiskt. Så första nivån som jag har haft utkik på är 12,600. Om vi stänger likt vad vi är just nu, då kan vi nog säga lite dippa morgon mot 12,600. Det jag hade haft utkik på. Sedan här vid 12,5 tror jag kan bli lite intressant också. Bryter vi ner under de här, ja men då blir det att vi tar target på de tidiga låsen här under och potentiellt ett bear case ända ner. Att vi retestar de här tidiga topparna här och utbrottet. Så att vi då, vi bröt ut här. Nu ska vi då potentiellt retesta utbrottet innan vi ska vidare uppåt eller neråt. Så det kan vara ett bear case. Om vi nu börjar falla lite hårdare. Bear case ner hit, men vi har några stöd innan det som kommer vara lite extra intressant att hålla utkik på först här. Så vi får se. Men det är i alla fall intressanta nivåer där. Som sagt, vi får se. Det studsar mycket upp och ner. Vi återhämtar oss lite nu, men ser lite toppigt ut. OMX30 imorgon. Håller detta i sig så kommer vi nog öppna lite neråt. Nivåer jag hade haft utkik på. Det här gapet här vid 2,129. Och sedan så ska vi nu ha ett gap. Vi ska se. Som är ända här nere vid 2,118. Det är de nivåerna jag har haft koll på i OMX imorgon. Ifall vi börjar falla lite. Specifikt. Så bör vi falla lite imorgon i OMXen. De nivåerna som är främst intressanta. Där det kan börja studsa lite skulle jag säga.
Det är här runt 2.130, 2.129 och sedan här nere vid 2.1118. Där kommer vi ha lite starkare stödnivåer i OMX. Men vi får se, Nasdaq studsar uppåt 0,5% nu igen. Så vi får se hur allting avslutas helt enkelt. Det kan sluta uppe vid 13 000. Så det kommer bli väldigt, väldigt viktigt hur vi stänger. Vi studsade precis 1% nästan i Nasdaq. Så vi får se hur det här avslutas för tillfället. Det kommer betyda väldigt mycket. Men som sagt, får vi att vi har en sån här lång upper shadow, att den i alla fall håller i sig, med en lång sån här shadow uppåt här, då tycker jag ändå det ser ganska bearish ut att vi kan dippa lite neråt de kommande 2 dagarna den här veckan. Ja, det var det. Vi avrundar där. Som sagt, likea gärna videon om du uppskattar webbinaren och prenumerera på kanalen. Men annars så avrundar vi dagens webinar. Vi är 1,5 timme inne exakt. Så det är dags för mig att säga det här var Robin Omega och jag säger ciao!